Hej allesammans och välkomna till dagens livestreamade seminarium. Mitt namn är Johannes Renfors och jag är produktchef här på Proptex. Och så jag tänkte snacka lite idag om VDM helt enkelt. Om ni har några frågor så kan ni bara skriva dem i chatten här bredvid. Så går jag igenom dem i slutet av seminariet. Men jag tänker att vi kör väl igång helt enkelt. Jag tror det kommer ta ungefär en kvart. Vi får se lite. Om det kommer några frågor kan det gå längre. Men vi tar och kör igång. Så ska ni få lära er lite om VDM idag. Så. Först tänkte jag börja och snacka lite om hur vi liksom det traditionella byggsättet för optiska förbindelser, för optiska länkar. Och det är ju helt enkelt en länk per fiberpar, eller kanske en länk per fiber om vi pratar om videooptik. Och det är ju såklart enkelt att göra, men det kräver ju rätt mycket fiber. Vi har ju turen här i Sverige att vi har ju haft en bra fiberutrullning under ganska lång tid, så vi har ju väldigt mycket fiber i marken, men även den tar ju slut någon gång. Och speciellt på ställen där ja, det är kanske i större städer och så vidare, större kring större datacenter eller för den delen ute på landet där man kanske inte har lagt så mycket fiber från första början, så kan det ju ta slut. Och då är det ju väldigt, väldigt dyrt att skicka ut grävmaskinerna och börja gräva helt enkelt för att lägga nytt. Och vanliga transceivrar, när jag pratar om vanliga transceivrar så pratar jag single mode, och uppemot 40 km så brukar man använda 13,10 nanometer, ungefär 40 km uppåt 15,50. De här vanliga transceiverna som vi vanligtvis använder, de har det man brukar kalla för en bred laser. Och en bred laser är egentligen det att den skickar inte exakt 13,10 eller 15,50 nanometer, utan beroende lite på hur lasern är tillverkad och när transceivern blir varm så kan den driva lite fram och tillbaka. Och det här är inga problem eftersom vi har bara en länk per fiber, så att det är ingenting som störs av det. Så det är helt okej. Och ja, som, lite som jag var inne på, så det kan bli dyrt att uppgradera helt enkelt när vi får slut på fiber. Eller om vi har fiber i marken och vi måste skarva, det måste kopplas om på ställen. Liksom. Det kan bli komplicerat. Så, varför borde vi då använda VDM istället? Jo, för att det är faktiskt, även om det har en lite högre installationskostnad från början, så är det väldigt kostnadseffektivt i längden. För när man väl har gjort den första installationen från början, så är det väldigt, väldigt enkelt att koppla på nya länkar. Och det är också kompatibelt med den existerande infrastruktur som finns idag. Så de transceiverna som redan sitter idag, 13,10, 15,50 nanometer, de kan fortfarande användas och vi kan koppla på nya länkar på andra våglängder. Det är också enkelt. Med dagens muxar så är det väldigt snabbt att installera. Det finns inga rörliga komponenter, de behöver ingen ström, utan det är helt passivt, det är enkelt att installera. Man behöver ingen tekniker med specifik kompetens, utan vilken av installationstekniker som helst klarar av att installera muxar. De är dessutom kompatibla. Alla routrar och switchar på marknaden är kompatibla med VDM-optik. I alla fall den VDM-optik som vi säljer här på Proptex. Vi garanterar kompatibilitet till alla routrar och switchar. Och det är också väldigt, väldigt flexibelt. För det kan ju vara så att det är inte alla som behöver ha 96 kanaler och har krav på hur mycket data som helst. Utan det kanske räcker med 2, 3, 4, 5 så att säga. Och det finns olika teknik och olika produkter beroende på just vad era behov är för någonting. Och vad är det här egentligen då? Hur fungerar det? VDM står för Wavelength Division Multiplexing. Det kan låta väldigt komplicerat, men det är egentligen inte jättekomplicerat. Utan jag tror att för många så är det inte någonting nytt. Utan här i Sverige så är vi rätt vana vid att använda bidioptik, speciellt för i FTTH-näten.
Och BD-transceivrar, alltså single fiber-transceivrar, är egentligen på ett sätt VDM-transceivrar. För inuti dem så sitter det redan prismor, speglar, för att man ska kunna kombinera eller dela upp ljussignalerna då man bara använder en fiber. Så det är egentligen samma koncept som för muxar och VDM-optik. Och hela detta grundas egentligen på att ljus på olika våglängder inte störs eller kan krocka med varandra. Vilket gör att vi kan ta olika signaler på olika våglängder, kombinera dem tillsammans. Det görs med, på olika sätt, med prismor, speglar. I mer avancerade muxar så görs det med speciella chip. Och vi kan då kombinera alla de här ljuspulserna till en signal som vi kan se på bilderna till höger. Så att vi kan gå från 2 upp till 96 stycken olika ljuspulser som kan kombineras in till en enda signal som skickas på en fiber. Vi behöver ju då två fiber för att skicka fram och tillbaka. Utan att de här kan störa varandra. Och sen när de kommer fram till sin destination så kan vi separera dem igen på samma sätt som de har kombinerats från första början. Och på det sättet så kan vi ha en mängd olika länkar utan att behöva mer fiber. Detta kräver såklart, men det kräver single mode fiber. Det går inte att köra VDM över multimode, men vi pratar ju också om rätt långa sträckor. Vi pratar ju inte om 100 meter här, utan vi pratar om kilometer istället. Så det, då kommer vi använda single mode fiber. Det kräver också speciella transceivrar. Om vi pratar CVDM så finns CVDM-transceivrar finns i 1 gig, 10 gig och 100 gig. 100 gig är väldigt, väldigt nytt för CVDM. Och med 1 gig och 10 gig så kommer man längre. 1 gig uppåt över 100 km, 10 gig runt 80-100 km och 100 gig ungefär 10 km. Och för DVD-en så är det är ungefär samma formfaktorer. Skillnaden är att där så är det, behöver man 100 gig så är det CFP eller CFP2 som gäller. De finns även som 200 gig. Väldigt, väldigt speciella transceivrar för långdistansnät, till exempel att kunna koppla ihop kontinenter, sjökablar under Atlanten och Stilla havet. Och när vi pratar om VDM så pratar vi mer specifikt om någonting som heter CVDM och DVDM. C i CVDM står för coarse på engelska, så ungefär grov. Och med det så menar vi att kanalerna i sig är mycket bredare. Och när jag pratade i början det här med bred laser till exempel, tittade vi på 13-10 nanometers lasern så är den 100 upp till 100 nanometer bred. En CVDM-laser är max 20 nanometer bred. Så den behöver vara mycket mer exakt då än en bred vanlig laser. Detta gör att om vi tittar på det bandet med ljus som har lägst dämpning i optisk fiber så hamnar det ungefär mellan 1270 och 1610 nanometer. Den allra mest vanliga delen av de här våglängderna är mellan 1470 nanometer och 1610 nanometer. Det brukar ofta kallas för högbandet. Man kan se att det är utmärkt till höger på bilden här. Men även 1270 upp till 1450 används ofta för att kunna få fler CVDM-kanaler. Det är lite högre dämpning på de våglängderna, men transceivrarna brukar generellt kunna vara lite billigare också. Så det finns, man kan göra rätt stora vinster genom att söka sig till det låga bandet istället. Så totalt sett med den här spektrat av ljus och 20 nanometer i bredd så kan vi alltså använda upp till 14 stycken kanaler eller våglängder när vi pratar om CVD. Så det betyder att vi kan få 18 gånger 10 gig, 18 gånger 1 gig, 25 gig har vi också, det finns också 100 gig. Där kan vi inte utnyttja alla 18 kanalerna än, men några av dem i alla fall. Beroende lite på hastighet så kan vi nå upp till ungefär 100 km som jag pratade om, högre hastigheter, kortare sträckor.
CVDM rent generellt används vanligast på kortare sträckor. Det är för att just det här räckvidden som jag pratat om, det är begränsningen. Vi kan inte förstärka signalen mer än så, utan det är dit vi kommer. Men det innebär också att komponenterna både i muxarna och i transceiverna är mindre avancerade. Vilket såklart innebär en lägre kostnad, och allt detta tillsammans gör att det är inte lika komplext att använda CVDM. Och den andra varianten då som vi pratar om är DVDM, och det står för Dense VDM, alltså kompakt. Anledningen till att vi säger att den är kompakt, det är för att istället för 100 nanometer eller 20 nanometer breda kanaler så pratar vi här istället om 0,4 eller 0,8 nanometer breda. Och det har ju vissa specifika krav då på transceiverna. Vilket gör att de får inte börja driva överhuvudtaget, utan de måste vara väldigt, väldigt, väldigt exakta. Och det kräver också att transceiverna använder en kyld laser, eftersom det är vid hög värme som lasern kan börja driva. Här använder vi också andra våglängder. Vi använder någonting som brukar kallas för C-bandet. Och det är våglängderna som ligger mellan 1530 och 1565 nanometer. Anledningen till att man använder just det här bandet är för att just runt 1530 till 1565 så är dämpningen, ljusets dämpning i optisk fiber som allra lägst. Detta gör helt enkelt att vi vill få in så mycket data på de våglängderna som möjligt, för då kan vi ta oss så långt som möjligt också. Då vi har väldigt, väldigt smala kanaler och inte så mycket utrymme mellan kanalerna, så betyder det också att vi kan få in mycket, mycket många fler kanaler för DVDM än vad vi kan få för CVDM. Så där begränsningen för CVDM ligger på 18 kanaler, kan vi med DVDM få in upp till 96 kanaler per fiberpar. Det är något vanligare, 96 är med 0,4 nanometers bredd. Det är något vanligare att man använder 0,8 nanometer, de är något billigare och då får man in 48 istället. Det finns även, när vi pratar om DVDM, så finns det även någonting som heter koherenta transceivers. Det är transceivers som ligger på 100-200 gig och används generellt sett av väldigt stora operatörer, väldigt stora nätägare som behöver kunna skjuta inte hundratals kilometer utan tusentals kilometer, just när vi pratar om sjökablar, interkontinentalkablar och så vidare. Och då tillsammans med de här koherenta transceiverna, då kan man också komma upp i över 40 terabit per fiberpar. Det är extremt mycket. Så om vi sammanfattar lite kring DVDM, så är det att DVDM är huvudsakligen byggt för längre sträckor. DVDM kan såklart, precis som CVDM, användas på korta sträckor, och det blir mycket, mycket vanligare idag. Vi ser det tillsammans med 5G-utrullningen till exempel i Sverige, att det finns de som väljer att bygga DVDM-nät, passiva DVDM-nät för att få upp kapaciteten på 5G-näten. Så det går att bygga på korta avstånd också, men det är också väldigt vanligt på längre avstånd. Både muxarna och transceiverna behöver mer avancerade komponenter, men detta ger oss också högre densitet och fler kanaler. DVDM har traditionellt sett varit dyrt, men priserna har sjunkit väldigt kraftigt, så DVDM-transceiver idag behöver inte alls vara dyrare än CVDM-transceiver. De kan till och med vara billigare ibland. Och innan jag avslutar så tänkte jag även prata om lite mer specifikt om ett par produkter. För vi på Proptics har nämligen under våren och under sommaren så har vi lanserat två nya VDM-serier som vi har valt att kalla för Pro Mini och Pro Nano. Och anledningen till att vi har tagit fram de här är för att när vi diskuterar och pratar med våra kunder så har vi liksom fått tydliga riktlinjer att marknaden behöver högre densitet. Eftersom oavsett om du sitter i ett stort datacenter där det kan vara väldigt dyrt att hyra plats, eller om vi är ute i en accessnod någonstans ut mot kund, eller i en bod, källare, markskåp, så kan det ofta vara ont om plats. Och då har vi kanske inte ett helt U att bränna, eller flera U att bränna på bara muxar, när vi ska ha in våra switchar, vi ska ha in våra ODF-er och allt annat som vi ska ha in på sajterna. Så vi har tagit fram en ny formfaktor, eller nya formfaktorer här, och
Då har vi designat tre storlekar på kassetter. För både Pro Mini och Pro Nano använder samma kassetter och är modulära MUX-serier. Så de finns i tre storlekar, small, medium och large. Båda två kan sitta i samma chassi. Och en stor skillnad mellan de här två serierna är att miniserien använder vanliga LC-kontakter, som ni säkert alla känner igen. Medan nanoserien använder en ny kontakttyp från Senco som heter CS. Och lite som vi kan se på bilden längst ner till vänster här, så är CS-kontakten ungefär hälften så stor som en LC-kontakt, vilket gör också att densiteten för vår nanoserie är ungefär dubbelt vad miniserien är. Eftersom vi har valt den här modulära, flexibla lösningen, så är de också väldigt enkla att installera. Man bara slottar in dem var man vill i chassit. Och det gör också att du kan kombinera mini och nano i samma chassi. Och det finns också plats för en väldigt stor antal kombinationer. För det finns inga specifika platser i chassit där man måste stoppa in de här kassetterna, small, medium och large, utan man kan kombinera på exakt det sättet som man själv vill ha. De är också väldigt, väldigt, väldigt robusta. Som jag pratade om tidigare, det är inga rörliga komponenter. Det är ingen skillnad, utan själva komponenterna som sitter inuti är liknande komponenter som sitter i vanliga muxar. Så det här är testade grejer. Det är bara formfaktorn som är ny. Och de finns i ett fullt sortiment som CVDM, DVDM, singelfiber, duplexfiber. Och jag skulle också rekommendera att ni går in på vår hemsida. Där har vi en riktigt snygg video som förklarar lite ytterligare kring Mini och Nano-serien, hur de fungerar och vilka möjligheter de gör. Och vad pratar vi egentligen om när vi pratar om så här? Vi pratar mycket om högdensitet, vi pratar om ultrahög densitet när vi pratar om nanoserien. Och då har vi gjort en liten jämförelse här. Så att om man jämför med en vanlig standard MUX som tar upp 1U, där vi kan få in 18 CVDM-kanaler, så kan vi med miniserien få in 54 CVDM-kanaler. Det är alltså flera olika kassetter. Så det är tre gånger så hög densitet. Och med nanoserien kan vi få in hela 108 kanaler. Då behöver vi såklart flera fiber, eftersom vi har ju lärt oss att ett fiberpar är max 18 kanaler. Och det är alltså nanoserien ger 6 gånger så hög densitet som den vanliga standardserien. Och de här kassetterna måste inte rackmonteras, utan de kan också monteras, eller chassimonteras. De kan också monteras direkt i ett rack eller monteras på en vägg till exempel, om man inte har plats för ett rack. Så är ni intresserade av Mini Nano-serien, så får ni jättegärna kontakta oss på Proptics, eller om ni har några frågor om något annat. Då börjar vi närma oss slutet av den här presentationen. Och jag kan inte se att det finns några frågor i chatten, så då tar jag och tackar så mycket för mig. Och så hoppas jag att vi ses imorgon, då jag ska prata lite om NPO och de 5 viktigaste sakerna som ni behöver veta om NPO. Så tack så mycket, och så hoppas jag att vi ses imorgon.